Jag har fått panik från början, bara shit. Min största rädsla var ju verkligen att falla i vattnet, just för att det finns så mycket krokodiler och en flodhäst. Jag vill försvinna, jag vill inte springa över sjön här. Jag är väldigt rädd just nu, jag är det. Simma nu då för fan! Det är fast coolt! Häng med! Når du botten nu eller? Nej, jag vet inte. Jag får inte känna! Nej! Jag hade lite panik. Jag försökte liksom hålla koll på vart min paddel var, så att inte den skulle försvinna. Och jag tror han fokuserade mest på att få in kanoten i land. Nu är du fan färdig bada. Det var ju ditt fel. Nej, det var fan ditt fel. Hur kan du säga det? För att du lutar åt höger hela tiden. Ja, men din rumpa lutar åt vänster hela tiden. Det var åt vänster vi åkte. Jag försökte ju balansera upp det kanske. Okej, det var ditt fel. Ja, bra, är vi överens? Nu drar vi hem till mig och byter om och tar en liten drink. Ja. Kom, nu går vi. Nu kör vi.